Desert Run. Huvudstig. Trail, det här är trail. Ja, här är trail. Teknisk stig. På Montaña Guasa. Por favor. Por favor. Det var ju lite halvtekniskt. Det här var kul. Det här är ju värt jävla. Här ska vi nå vänster. Sörmlandsleden. Här går det fan ner för. Ja, för fan. Oj, vilken komp. Vilken häftig formation. Ja, det är lava. I love it. Det här fina lekplatser. En annan sten där faktiskt. Men det går rätt så bra att ta sig framåt. Conny, han är som en liten iller. Ska vi se honom. Där är han. Det är inte illen Göran, det är illen Conny. Ordförande.